Även vid Forsviks bruk hittar vi pelarasparna. Vacker bruksmiljö. Väldigt många byggnader är bevarade från storhetstiden. Från 1600-talet fram till 1800-talet. Här har vi en intressant byggnad, en så kallad kalorifer. Varmluftsugn för torkning av pappersmassa. Och här ser vi själva träsliperiet. Här håller man på att bygga en kopia utav julångaren Erik Nordevall. Den här kopian ska sjösättas 2010. Denna modell visar hur Erik Nordevall nu ser ut där hon ligger på Vätterns botten. I Forsvik tar man med fördel in på sköna rum. Ett lite trevligt hotell med väldigt vacker inredning. Ja, Bosse, vad säger om rummet? Bättre kan man inte önska sig, va? Nej, det var ett sköna rum det här. Ja, verkligen. Du gör skäl för namnet. Rummen har namn efter våra stora svenska 1800-tals uppfinnare och ingenjörer. Här har vi John Eriksson. Här har vi Thomas Telford, rummet. Lika vackert det. Badrummet här är i världsklass. En ren njutning att vistas här. Härlig duschkabin. Fantastisk badkar. Kanskiner aftonsolen in på sommaren ända fram till 9:30 på kvällen. Det står våra två arbetshästar och väntar på oss. Och viken till höger. Har vi en vik till höger, det ska vi se. Ja, viken, det är Sjönviken. Ja, det kan nog stämma det.